Lite skämtsamt för några år sedan sa jag att nya marknader kommer med nya typer av roller. Och där tog jag upp batteribytare i IoT-enheter som en tänkbar framtida yrkesroll. Och det här var ju bara på skoj. Men det är lite grann dit vi är på väg. Jag ser jättemånga devices som kommer ut på marknaden där man bara har ett engångsbatteri tillgängligt som laddningsmöjlighet. Ett batteri som med olika jämna mellanrum måste bytas ut. Jag tror att det här är en potentiell miljörisk att vi jobbar så mycket med de här engångsbatterierna som är svåra att använda igen och igen och igen. Och därför förespråkar jag att vi börjar tänka mera laddningsbara batterier. När vi utvecklade våran sensor Accurate, då jobbade vi med det som infallsvinkel, att vi i första hand skulle erbjuda ett laddningsbart batteri för att inte spä på berget av förbrukade batterier mer. Vi har möjligheten att jobba med disposable batteries eller engångsbatterier eller primärceller, vad man nu väljer att kalla dem för. Men till syvende och sist så är det så att de här batterierna i alldeles för många fall hamnar på soptippen och inte går att återanvända. Så tänk gärna till två gånger. Fundera var du står någonstans och vad du vill uppnå med din lösning. Kanske tänker jag helt fel, kanske ut och cyklar. Men varför inte bara lämna en kommentar här nere? Så kan vi fortsätta diskussionen där. Se fram emot det. Ha det bra, hej!